Jag står här på Stortorget i Sölvesborg med Louise Eriksson som är kommunstyrelsens ordförande för Sverigedemokraterna. Och partiet har jobbat väldigt centralt med trygghetsfrågor. Kan du berätta? Det var ju en fråga som vi identifierade väldigt tidigt i samstyret. Att det var en fråga som vi vill jobba med, som vi vill prioritera. Det var också en fråga som var väldigt aktuell hos väljarna. Så vi har ju jobbat med det på olika sätt under hela mandatperioden. Med ordningsvakter, väktare, kameraövervakning och liknande. Och hur har Sölvesborgsborna reagerat på det här? Är de positiva till de här förslagen? Ja, jag tror att det är få politiska förändringspunkter som vi har drivit igenom som har fått så massiv positiv uppskattning från de lokala Sölvesborgsborna då. Nu i rambudgeten inför nästa år så gör vi också ytterligare en satsning utöver det som vi redan har gjort på en ganska unik kommunal egen säkerhets- och trygghetsverksamhet. Ett eget kontor där säkerhetssamordnaren då är chef och där vi har egna målade bilar, vi har egen anställd personal som då ska vara ögat ute i kommunen och också samarbeta med polisen naturligtvis. Hur kommer det sig att kommunen gör de här satsningarna? Räcker inte de polisiära insatserna? Tyvärr gör de ju inte det, vare sig i Sölvesborg eller i resten av riket är min uppfattning. Och det är ju tråkigt den utveckling vi har sett. Men det gäller ju då också att kommunen steppar upp eller att kommunerna steppar upp och tar ansvar när polisen inte räcker till. Och sen kommer ju det belasta kanske den kommunala skattekronan en del. Men min uppfattning är ändå att väljarna vill se en sån prioritering och då tänker vi göra den också. Vad är det för fler löften ni vill infria? Du menar nu sista budgeten eller? Ja, det är ju som sagt en budget kvar nu innan nästa val och där gör vi ganska många satsningar som har kostnadspåverkan utifrån det här handlingsprogrammet som samstyrt beslutar om ganska tidigt i mandatperioden. Vi satsar bland annat på jourskolor eller jourklasser i skolan då. Det är lite kontroversiellt men det är någonting som vi verkligen tror på. Dels så får ju den enskilda eleven som behöver också det stöd som den är berättigad till och dels kanske också en effekt blir att det blir lugnare i klassrummet. Vi satsar också på folkhälsan och kanske framförallt med fokus på barn och unga. Där vi börjar med kallelser till skolkuratorn i vissa årskurser för att sänka tröskeln då för elever som kanske upplever att det är lite tabu. Som kanske känner att man är orolig för vad klasskompisarna ska tänka. Om då alla får en kallelse så hoppas vi att vi ska kunna fånga upp elever som mår dåligt i tid. Vi satsar på massa saker. Vi anställer dietistkompetens i kommunen för dels för de äldre och för att minska nattfastan till exempel, att kunna upptäcka undernäring i tid, men den ska också riktas till barn och elever då i skolan och förskolan. Det är nästan exakt ett år fram till nästa val. Hur tror du det kommer gå? Jag tror att det kommer gå bra. Det är väl den känslan man får också när man pratar med väljare. Och det gjordes ju en lokal opinionsmätning här för ett par år sedan som visade på åtminstone att mitt parti ökat otroligt kraftigt, nästan 7 procentenheter, och att Socialdemokraterna tappat motsvarande. Och det säger väl rätt mycket när ett parti ökar så mycket i styrande ställning. Det är ganska ovanligt. Så att, jag ser med förhoppning på det, men inget är över förrän det är över som sagt. Och trygghetsfrågorna kommer vara centrala? De kommer fortsatt vara centrala och det är också ett arbete som vi hela tiden kommer att utvärdera så att vi hela tiden riktar insatserna rätt. Tack så jättemycket Louise Eriksson.